Sofia och Carl Philip, och hon är otroligt snygg i ljusblått. Vi har ju fått uppgifter om att det här ska vara en stor internationell designer som har skapat hennes klänning. Jag får lite Elisab-vibbar, det är möjligt att det är det, men alla sådana uppgifter kommer ju att komma under kvällen såklart. Men jättesnyggt att se också Sofia utslaget hår. Imorgon kommer det ju vara uppsatt i och med att hon får inte ha något hår i ansiktet när hon åker i kortege och det tas massa bilder. Det förstör ju bilderna för hela världens fotografer. Men ikväll har hon utsläppt och i en otroligt tjusig paljettbeströdd ljusblå klänning. Och kärleksfulla blickar byts ut där mellan huvudpersonerna, prinsparet alltså. Ja. Och Håkan Pettersson, generalmajoren, kommer och möter dem nu på landgången när de går ombord på SS Stockholm. Och det är han då som